vi har så väldigt bra vatten. Så att varför ska vi liksom köpa kranvatten eller flaskvatten då, i sådana fall det finns så bra i kranarna. Och visst har vi bra vatten i Sverige. Det är alldeles riktigt. Vi blir inte så sjuka av det i alla fall och innehåller inte bakterier och sådana grejer. Men det finns mycket andra saker som kanske inte är så bra med kranvattnet på alla ställen. Och det kanske intressanta med vattnet i Sverige är att det är så olika. Vi har inget svenskt vatten så att säga som är lika på alla ställen. Och det har en kvinna som heter Ingegerd Rosborg forskat på. Hon har doktorerat på det här med vatten och vatten i Sverige överhuvudtaget. Och kommit fram till att det finns väldigt stor skillnad på vattnet som så och även vattnets hälsoeffekter. Och hon kom alltså med en doktorsavhandling 2005, Ingegerd Rosborg. Och vad hon kom fram till då, det var att hon delade upp vatten i vatten med lite mineraler som var lite surt och vatten med mycket mineraler som var lite basiskt. Så frågade hon kvinnor hur de mådde. Och den här bilden här visar då hur de kvinnor upplevde sin hälsa som hade druckit det här sura vattnet med lite mineraler i snitt i 17 år. Och vad upptäckte hon då? Det var att 52% av de kvinnorna hade torr hud. 40% hade hjärtproblem. De här kvinnorna var i snitt ungefär 56 år gamla. Men det fanns de som var uppåt 74 och som var så unga som 20 år. 22% hade muskelvärk, fibromyalgi. Och 20% av kvinnorna hade gallsten av det fina svenska vattnet när man drack det. Därför tittade jag också på en annan grupp kvinnor som då drack det här mera basiska vattnet som hade mycket mineraler i sig. Och det hade då mer bikarbonat framförallt, mera magnesium, mera kalcium. Och vad upptäckte hon då för någonting? Skillnaden här emellan? Jo, på det här viset att det var betydligt lägre frekvens utav olika sjukdomar när man drack ett vatten som innehöll mer mineraler och som var mer basiskt. Vi ser bara hudproblemen här gick ner från 52 till 19%. Hjärtproblemen från 40 till 19%. Ser vi på då ont i muskler, fibromyalgi och sånt, 22 till 2%. Och bara 5% hade problem med gallan och fått gallsten mot 20% som drack det här sura vattnet. Och det här är alltså vatten från Sverige som har så bra vatten. Så skillnaden kan vara väldigt stor på vatten och vatten. Ni ser. Det här gjorde mig lite intresserad av att titta på det här vidare och forska på vatten, vilket jag jobbar med i många år. Jag började analysera vatten för över 40 år sedan i Mälaren då. Jag gick i skolan faktiskt. Så vatten intresserar mig mycket genom livet. Men det här är ju väldigt slående siffror. Och det finns andra studier på vatten också runt om i världen. Även ifall det inte finns speciellt många. Det här är en annan studie. Där ni ser 4 olika nummer här. Och det säger ju ingenting. Vad kan det här vara för någonting då? Jo, det är nämligen så att en professor i USA som heter Wars gjorde 1969 en studie där han tittade på vattnet i de 19 största amerikanska städerna. Så det är ganska mycket människor som han tittar på då, vad de drack för någonting. Och sen tittade han på frekvensen utav hjärtinfarkt. Och han såg på att delade upp då vattnet i 4 olika kategorier. Den här kategorin här uppe, det var de som drack vatten som var lite mineraler i och lite surt. Där dog 974 personer utav 100 000 i hjärtinfarkt. Sen tittade han på vatten som var lite mer basiskt, mer mineraler och som innehöll litium. Och där såg han då att bara 841 personer dog i hjärtinfarkt per 100 000 invånare. Alltså en klar skillnad mellan vatten med lite mineraler, ingen litium, vatten med mycket mineraler och mer litium. Så här kunde han då se att det var en klar korrelation mellan litiumnivån, mineralnivån och hjärtinfarkt. Sen hade han 2 andra grupper också. Den här gruppen här nere hade ingen litium, men mycket mineraler. Där var det 907 personer som dog i hjärtinfarkt av 100 000. Och här uppe var det lite mineraler, men lite mer litium. Så litium hade också den effekten att det gav en lägre nivå mot 974.
Så det här gjorde ju att jag tyckte att litium var ju väldigt intressant. Så för 4-5 år sedan började jag titta vidare på litium i vatten, vilka effekter det hade och vilken historik det fanns med litium. Litium är nämligen, som jag vetat länge då, ett läkemedel mot bipolär sjukdom, alltså manodepressivitet. Det har varit ett läkemedel sedan 1950-talet kan jag säga. Och det är många svenskar som äter litium för att må bättre. Men det här var nivåer som var mycket, mycket lägre. Det var alltså inte de höga doser man fick som man kunde få biverkningar utav. Det här var låga doser naturligt i vattnet. Och historiken säger det faktiskt att det här varumärket, som kanske en del känner till, man ska väl förmoda att alla känner till det där varumärket. Eller hur? Coca-Cola. När man började göra Coca-Cola en gång i tiden på slutet på 1800-talet, då spädde man ut den här sirapen från en källa som låg i Lithia Springs. Och det innehöll litium i vattnet. Så den första Coca-Colan hade man spätt ut med litiumvatten. Sen blev Coca-Cola så stort och källan räckte inte till så man kunde inte längre använda litiumvattnet. Men källan finns kvar fortfarande, jag besökte den, som ligger utanför Atlanta. Och där finns det också litiumvatten. Det sålde man då under hela 1900-talet med benämningen Love Water. Och love då för att det var ett vatten man blev så vänlig utav. Man tyckte om varandra på olika sätt. Men litium var också något man ser i historieböckerna som andra har använt sina drycker. Och det här varumärket här, 7-Up, har ni hört talas om också. Det hette inte 7-Up från början. Det hette Bib Labeled Lithiated Lemon Lime Soda. Intressant namn, va? Man kom på efter ett tag att det var kanske inte så bra att ha så långt namn, så man döpte till 7-Up istället. Men här tillsatte man litium till den här drycken. Inte naturligt, utan det var extra tillskott av litium. Namnet bytte man till 7-Up och 7 kommer ifrån den atomvikt som litium har. Det här är utav 7:an i 7-Up. Och det är kanske något som ni inte visste förut, men nu vet ni det i alla fall. Men myndigheterna tyckte då efter ett tag att man fick liksom inte tillsätta litium när man började använda det som läkemedel. Så man förbjöd att tillsätta litium till annat än som i läkemedelsdoser och som ordination. Så att 7-Up Coca-Cola innehåller inte någon litium längre överhuvudtaget. Däremot finns det alltså i naturligt vatten. Och jag började forska runt omkring var det fanns det här. Och det hittade jag då i det här, Santoli. Det finns några få källor runt om i Europa som har litium i sitt vatten faktiskt. Naturligt. Och det får man definitivt dricka. Och det får man betydligt mycket bättre utav än dricka annat vatten. Så att Santoli innehåller det här. Men Santoli har också många effekter. Det kommer tillbaka till. Okej. Nu är det så här att det finns en person som heter Schrautzer som då återupptäckte litium, ska vi säga, på 90-talet. Och han gjorde alltså studier då när han tillsatte lite litium. Han tänkte det här med litium verkar ju intressant. Han hade läst det här studien som Wars hade gjort, han hade sett andra studier också. Och tänkte om jag tillsätter lite grann litium till människor, hur mår de då? Så han delade upp personer i 2 grupper. En av fick lite grann litium som motsvarar ungefär 3/4 flaska Santoli. Och så var det en grupp som inte fick något litium överhuvudtaget. Och så tittade han på deras sociala förmåga, mätte han. Och då kan ni se här att den här övre stapeln som är lite rött här, det är alltså personer som fick ett extra tillskott på litium som motsvarar ungefär 3/4 flaska Santoli. Deras improvement score här ökade drastiskt. Den här gula kurvan här, det är det placebo-gruppen som inte fick något litium. De blev också bättre på sin sociala förmåga och kunde prata med människor och så vidare på ett bra sätt. Men de försvann sen efter 4 veckor. Schrautzer tittade också på den mentala förmågan. Alltså hur snabbtänkt man är, hur mycket man kommer ihåg och sådana saker. Och då fick han fram det här, kurvan. Återigen litium. Tillsatsen gav den här förmågan, improvement score. Placebo-gruppen gav det här. Efter 4 veckor försvann mer eller mindre effekten. Så vi ser skillnaden mellan ett litet tillskott som finns ungefär i 3/4 flaska Santoli. Den tredje parametern han tittar på Schrautzer, det var humöret. Hur glad man var, hur positiv man var till livet överhuvudtaget. Och då såg han de här effekterna. Återigen, lite tillskott på litium. Man mådde mycket bättre helt enkelt. Placebo, ingen litium, ingen skillnad alls. Till och med lite negativt här. Så här kan man tydligt se i den här studien hur litium påverkar
den sociala förmågan, kognitionsförmågan, humöret och så vidare. Och det beror just på nu, när man har tittat i nya studier, att litium påverkar nybildning av hjärnceller. Det gör också att hjärnceller inte bryts ner lika snabbt i hjärnan, så de överlever längre. Så de har kopplat ihop effekterna med de här studierna till modern biokemisk forskning och sett hur det fungerar. Så litium är ett ämne som är väldigt bra ur många aspekter. Men det här vattnet som vi har, naturliga mineralvattnet Santoli, det innehåller inte bara litium. Det innehåller många andra mineralämnen också. Det innehåller mycket kalcium, mycket magnesium, mycket bikarbonat bland annat. Och de här ämnena kalcium, bikarbonat är väldigt bra ur en aspekt. Nu ska jag byta ut lite bilder här. Jag tar bort de här som ni nu har sett klart på. Och sätter upp den här lilla benknotan här. Något som är väldigt vanligt i samhället idag är benskörhet, osteoporos, det känner ni till. Och ben består av två ämnen i huvudsak, hydroxyapatit, där behöver vi inte komma ihåg, och kollagen typ 1. Hydroxyapatit, det är då kalken kan man säga, det är kalciumfosfathydroxid heter det egentligen, på ett annat sätt hydroxyapatit. Och det är nämligen så att med dagens leverne så bryts ben ner ganska lätt. Och att ben bryts ner när man blir äldre beror på att vi får i oss för lite kalk. Vi får i oss för lite D-vitamin. Vi sitter stilla för mycket. Och vi har en kost som försurar. Så många kvinnor, än många män också för den delen, har blivit äldre, riskerar att bli urkalkade. Benet byts ju ut ungefär var 10:e år ungefär, har en omsättning. Och det finns celler i kroppen som bryter ner benet, så kallade osteoklaster. Och celler som bygger upp ben, osteoblaster. Och har man obalans mellan deras aktivitet, så man har mer bennedbrytande celler, då blir man benskör lättare. Hur kommer då Santoli in i det här? Det här mineralvattnet, inte kan väl ett vatten ge starka